Nej, axel, axel. Det har vi ju. Ja, det är bäst. Armbåge, armbåge. Jag har navelteckningen. Ja, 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 ja. Brätthand. Jag har det här, jag har det här. Ta upp det och ta vänsterhand i ögonen. Va? Vänsterhand i ögonen. Ja! Två plis. Jag har det, jag har det. Öra brett. Och så har vi brett av i det. Näsa mage. Johan! Nej, nej. Vad är det här? Panna axeln. Ja! Ja! Ja!